Tjena allihopa och välkomna tillbaks till kanalen. Och idag så är jag här med en FIFA-video därför att jag har byggt ett nytt lag. Och det här laget det här laget kostar 2,5 miljoner. Det här är inte ett billigt lag, det här är inte ett vanligt lag. Det är 2,5 miljoner i marknadsvärde. Så om jag skulle sälja alla spelen i laget skulle jag få 2,5 miljoner. Sen så är vi som tradable och sånt så där, där, där. Men marknadsvärdet 2,5 miljoner. Det här var laget i värt. Men det är så här att jag kommer behöva er hjälp i den här videon. Därför att jag kan göra det här laget på tre sätt in game. Och ni ska få välja vilket. Så i beskrivningen finns en straw poll på vilket sätt ni tycker att jag ska köra med in game. För de här tre alternativen jag har valt ut som jag tycker är de bästa. Och ni får helt enkelt kommentera vilket ni tycker. Och om ni vill se fler FIFA-videos från mig i framtiden, så lämna en like på den här videon och kommentera att ni ser mer FIFA. Så ska jag försöka ladda upp mer FIFA, ifall det är liksom vad ni ser vill se. Men 2,5 miljoner lag, jag vet att ni vill se hur det ser ut, så att vi går in i det. Så för att alla ska få full kemi, så kommer vi starta matchen med en gammal helig 4-3-3. Inga avancerat, men ja, funkar. Och i mål så har vi ingen mindre än Buffon. Väldigt stabil målvakt får jag väl ändå säga. Spelar 297 matcher med han. Så ni förstår att jag har inga planer på att sälja han riktigt. Han är stabil. Helt ärligt, alltså målvakten är inte så skillnad på dem. Men han är bra, okej? Han är stabil. Ja, men det är han är stabil. Det tycker jag. Ännu inte en lång, 89 rating. Han är nice. Ska du se dem också, varför inte köpa telefon? Jag rekommenderar honom. Från höger så har vi ingen annan än min käre Florenzi. En av de mest stabilaste högerbackarna på spelet. Han har över 70 i allting. Han har spelat 106 matcher med igen. Alltså ja, han är verkligen en av de mest stabila högerbackarna på det här spelet. Han hade gärna kunnat vara lite snabbare för mig. För 85 pace. Alltså de flesta ytterna är snabbare än det. Men ja, han försvarar bara, han är stark. Han är hyfsat lång ändå, 1,73. Jag har haft kortare. Han är ändå hyfsat snabb, 85, alltså det är inte långsamt. Så han är väldigt stabil högerback. Han funkar väldigt bra att i slutet av det brukar jag ibland flytta upp honom till center mitt, ifall jag behöver köra med 3 på sin typ. Och han är ju riktigt jävla bra på center mitt. Så att om ni någon gång testar han där, så jag tror han skulle vara bra där. Han skulle. På höger mittback så har vi min käre Koulibaly, som jag lyckades packa first owner i ett sådär en fourpack. Nice. Han är en jävla stenbumling där bak. 76 pace, 88 försvar, 87 fysik och 1,95 cm lång. Alltså han är bara där för att stoppa. Han ska bara vara så här. Vad heter det? Han ska bara vara en städare som var så här. Men de ska inte komma. Planen är att de ska inte komma till Buffon. De ska inte få skjuta. Buffon står där med sin jävla så här bauta sten och bara, han ska bara stå i vägen. Och det är exakt vad han gör. 1,95 cm lång, nickar bort så som varenda boll. Han är, alltså att vara 1,95 och 176 i pace, det är imponerande. Det är imponerande. Så att Koulibaly är riktigt jävla bra mittback. Han har varit i flera år, varit bland de bästa i Serie A. Rekommenderar verkligen honom. På vänster mittback så har vi, jag tror ni såg han, Benatia. Han är lite kortare, 1,90 lång, men han är också lite snabbare, 77 pace, 88 försvar, 86 fysik. De här två fungerar faktiskt riktigt jävla bra tillsammans. Både är långa, både är snabba, både är starka och försvarar bra. De är liksom exakt vad jag vill ha i en mittback. Så att det är nice. Det är två riktigt bra mittbackar. Jag har packat båda två en tradeball. Så jag är så otroligt jävla glad att de är så bra också, eftersom jag inte kan sälja dem eller något. Så att jag har inga planer att byta ut dem, eftersom jag tycker de är sjukt jävla bra, verkligen. Så att om ni vill testa i en serie av försvarslinje, testa de två, testa Buffon i mål, testa Florenzi. Alltså det här är bra spelare, okej? Okay? Det är bra spelare. På vänsterback så ska vi hjälpa, det här har vi en kille som är här för Semir. Och det är Rosil. Ja. Som sagt, han är mest för kemi, men 86 pace, 72 försvar, 77 fysik. Han ser ju helt okej ut, 1,75 cm lång. Alltså, ja.
Jag har inte testat den än, men jag hoppas att han borde vara hyfsat okej. Han ser inte dålig ut från vänsterback. Alltså, han ser som en vanlig vänsterback, så att jag hoppas på att han duger helt enkelt. Över till höger center mitt, och det kommer vi till min första ikon. Det är ingen mindre än Rui Costa. Alltså, vad ska jag säga om Rui Costa? Spelade nästan 600 matcher med han, gjort 300 mål och 200 assist. Alltså, han är så sjukt jävla bra. Han är lätt en av de mest prisvärda ikonerna att göra SBC, för det gör ju det. Force of weak foot, force of skill moves. Han är sjuka stats, 86 space, 81 skott, 88 passning, 79 fysik och 88 dribbling. Rui Costa, alltså han är en av de bästa, om inte den bästa centermitten jag har testat på det här spelet. Jag är så sjukt nöjd med han, och jag verkligen kan inte tänka mig att någonsin byta ut honom egentligen. Men alltså, jag kan inte tänka mig lägga in han i en annan icon SPT eller någonting, för han är, alltså jag älskar verkligen Rui Costa. Och han lyckas alltid binda ihop lagen för mig. På mitten CM så har vi en spel som tyvärr bara 8 kemi, men han spelar bra på 8 kemi ändå, så det är lugnt liksom. Det är ingen mindre än han är också en tradable som jag packade. Det är 9 Golan. Där har vi han. Ja, jag tror att alla vet egentligen hur bra 9 Golan är. Han är en av de mest stabila centimeter på spelet. 78 pace, 80 skott, 78 passning, 82 driv, 81 försvar, 83 fysik. 1,76 lång, hög. Alltså han är svinbra centimit, verkligen. Alltså han kan verkligen göra allting. Han följer med upp, han följer med hem, han försvarar bra, han anfaller bra. Han kan verkligen vara med överallt, och därför han är så bra på CM. På vänster CM, så kanske ni vet, förut hade jag Matuidi som funkade ihop. Men nu har jag min käre om ni går franska kan ni försöka uttala det. 1,87 centimeter lång, 73 pace, 80 försvar, 85 fysik. Jag packade han i mitt silver 1 monthly pack. Och alltså han ser så sjukt jävla stabil ut. Helt ärligt, han ser riktigt jävla bra ut. Så jag var bara tvungen att testa han. Och medelhög, han kommer fungera som CDM oavsett vilka alternativ vi väljer. Så att, kolla på den här sättet, så att han inte kommer att vara bra som CDM. Alltså han ser ju monstruär. Säger ni så? Han ser ut som ett monster, jag försöker säga. För att skapa lite extra spänning så går vi till vänster ytter, där vi har en vänster forward. Och vilket är så där? Vi har Martial där. Alla vet hur bra Martial är. Martial är nog spelets svettigaste spelare, om inte Gabriel Jesus eller någon. Alla har prövat han, alla vet hur jävla otrolig han är. 91 pace, 79 skott, 74 fysik, 85 dribbling, force of weak foot, force of skill moves. Spelat 114 matcher med han. Han har inte gjort så många mål eller assist, och det är för att han har spelat på en väldigt utsatt position. Han gör inte så mycket mål eller assist på den positionen han har spelat på. Men han är ändå så sjukt jävla bra. Han bidrar väldigt mycket till spelet. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Han är sjukt bra. Om ni mot all förmodan inte har testat Martial, testa han. Han är förmodligen, ja, han är en av spelets bästa spelare för hans prisum i alla fall. Han är förmodligen bland spelets bästa för under 100k. Så att om ni inte testar han, testa han nu direkt. Och jag tänker gå över till höger ytter nu, där vi har min käre vän Gareth Bale. Ni som har följt mig länge vet hur mycket jag älskar Gareth Bale. Alltså kolla de här testen, 116 matcher, 113 mål, 58 assist. Så gott som 99% av alla matcher är i Weaker League. Och med tanke på att jag inte är den bästa videospelaren, så är det sjukt jävla bra stats i Weaker League. Han har gått ner väldigt mycket, för det för att jag har haft honom väldigt länge. Men alltså, han är ju ett monster. 94 pace, 87 skott, 76 tryck, 86 dribbling, 84 passning, 4 skill moves, 3 så weak foot, det drar ner han lite grann. Men det gör inte så mycket, han kan göra sina jävla bangers med sin felfot också. Så att, ja, han är ett monster, okej? Okay? Jag har haft honom hur länge som helst, och jag, han är verkligen skillnad mellan en vinst och förlust. Det är bara skicka upp en lång vapp på honom, han kan löpa och så göra mål, och det är så fint! Men, den sista spelaren, jag vet att ni har undrat vem det är, och det är ingen mindre än Henrik Larsson Prime Icon. Jalla! 90 pace, 89 skott, 73 fysik, 85 dribbling, 76 passning, 4-star weak foot. Hög. Jag vet inte vad jag ska säga om han. Henrik Larsson Prime Icon alltså. Ni som har följt, eller ja, som ni flesta kanske vet, så har jag börjat trötta lite FIFA, så jag känner att jag behöver någonting roligt. Så här, någonting som är spelet roligt är
Henrik Larsson Prime Icon är vad som kommer göra spelet roligare. Alltså, alltså titta på det här superlaget. 2,5 miljoner, jag slänger upp screenshot här så att ni ser mig. Men, så här vill jag inte köra in game. Utan nu kommer jag visa er mina tre alternativ för hur jag ska köra in game. Och att ni ska gå ner i beskrivningen, trycka på strawpollen och rösta på vilken av alla de tre ni tycker jag ska köra med. Så, den första är en gammal edelig 4-2-3-1. Där vi har Gareth Bale på striker. Vi har Henrik Larsson på COM. Och vi kör exakt så här. Det här är alltså alternativ nummer 1. Jag vet att ni kommer ihåg det. Ta en liten screenshot så att ni minns. Minns ni nu? Nice, det här är alternativ nummer 1. Alternativ nummer 2 är samma formation och i princip samma, bara att istället för Bale på striker har vi Henrik Larsson. Eftersom Henrik Larsson inte dribblar lika mycket och känner att dribblar kanske egentligen lite bättre på en högerytter eller en centeroffensiv. Så ja, det här är formation nummer 2 med Henrik Larsson på striker istället för Gareth Bale. Ja, ta en screenshot, allt det där, där. Kom ihåg det här, alternativ nummer 2. Och alternativ nummer 3 är såklart att vi har båda stjärnorna på striker i en 4-1-2-1-2. Där vi har Martial som centeroffensiv, vi har Rui Costa och Nainggolan på ytterkanterna, och vi har Henrik Larsson och Gareth Bale på varsin kant striker. Så där är alternativ nummer 3. Och nu vill jag att ni ska gå ner i beskrivningen och kommentera vilka utav de här ni vill se mig köra med. Och om ni vill se mer FIFA på den här kanalen, lämna like på den här videon. Kommentera att ni vill se mer FIFA, så ska jag försöka lösa det. Men annars vill jag tacka så otroligt mycket för att ni kollar på det här. Det här är mitt nya 2,5 miljoner lag och jag är så otroligt nöjd med det. Tack för att ni kollade. Om ni vill se en liknande video kan trycka där eller där. Och om ni vill prenumerera för att ni inte missar några framtida videos kan trycka där. Tack för att ni kollat. Ni får en underbar dag, så har ni det. Hej då!